Om du röker på i Amsterdam och sen kommer hem till Sverige nykter flera dagar senare så kan du bli åtalad för att du har THC i blodet. Men om du spränger sönder ett gäng icke-muslimer i Syrien så är det ingen som åtalar dig när du kommer hem. Staten vill till och med hjälpa dig få bostad och arbete. Det är märkligt att fler människor inte har påpekat rasismen som daltandet med jihadister innebär. Om det fanns en grupp terrorister som sprang runt i Sverige och våldtog svenska kvinnor och svenska barn och hade dem som sexslavar och vandaliserade svenska byggnader, svenska museum, svenska kyrkor, svenska moskéer, halshögg svenska politiker och svenska journalister, så hade inte politikerna i Stockholm pratat om inkluderande insatser. Snacka om att värdera människoliv beroende på vart man befinner sig. Om all den här terrorismen hade skett på er gräsmatta på Södermalm så hade ni inte fått för er att vara toleranta. Om det nu är så viktigt att ge återvändande jihadister jobb, varför kan de inte jobba på dagis där politikernas barn går? Kan inte politikerna få leva i sin egen politik för en gångs skull? Kan vi inte bara låta dem ta ansvar för sina beslut som alltid bara påverkar resten av samhället annars? Politikerna hävdar att vi tyvärr inte kan döma IS-terrorister för dels så är det inte olagligt att vara med i en terroristgrupp. I alla fall i Sverige. Och dels är det väldigt svårt att bevisa hur många människor någon har mördat i ett annat land där det råder krig och kaos och där man dessutom begraver eller halshugger eller eldar upp offren efteråt och därmed gör sig av med bevis. Men det spelar ingen roll att det inte finns vittnen eller bevis. Om du åker utomlands för att kriga på Islamiska statens sida så har vi inget val än att utgå ifrån att du kommer mörda flera stycken. För annars resonerar vi som naiva idioter. Han slogs för Islamiska staten utan att begå några brott. Som minst kommer personen se till så att någon annan kan mörda folk. Detta genom att bidra till Islamiska staten. Oavsett om det finns en död kropp att visa upp eller inte så borde den återvändande personen bli åtalad för medhjälp till massmord och bli straffad för det. Om man åker ner för att hjälpa Islamiska staten, även om man inte utför våld mot någon annan, så hjälper man dem ändå göra det de gör. Och vad är det de gör? Etnisk rensning. Mord och våldtäkter i monstruösa volymer. Jag satt och kollade lite på Islamiska statens propagandafilmer. De visar upp döda människor. Vid ett tillfälle i en video så visar de ett gäng mördade kurder. Och sen säger de hånfullt att dessa människor kämpade för en sekulär stat. De var svaga. Så först har vi en uttalad värdering om att ett sekulärt land är något dåligt. Och sen har vi en uppmaning att döda alla som stödjer sekularitet. Det är helt enkelt inte möjligt att åka ner dit utan att tro att man kommer mörda folk. Självaste resan i sig borde kunna rubriceras som mordförsök. Om ni inte kan applicera den rådande lagstiftningen så borde ni förändra lagen. Inte komma med patetiska förslag som bostad och arbete och terapi. Det är väldigt provocerande att det finns politiker som leker experter i områden som de inte vet någonting om. Det finns nämligen ingen forskning som tyder på att det skulle vara en bra idé. Det enda jag har lyckats hitta är en legitimerad psykolog och doktor i psykiatri som direkt avråder från just det, eftersom jihadism inte är en psykisk störning. Det är en religiös politisk ideologi. Man kan inte terapibehandla bort en ideologi. Om det gick så skulle det inte finnas några religiösa människor överhuvudtaget. Det skulle heller inte finnas vänsterpartister, socialdemokrater eller sverigedemokrater. Jag har tidigare sagt att vi borde ta ifrån jihadisternas medborgarskap, men jag har insett att det är en ganska dålig idé, för när man gör människor statslösa på det här sättet så kan de fortfarande begå terrorbrott. Då kan de bara säga okej, fuck Sverige, åka ner till Syrien och fortsätta mörda för Islamiska staten. Det är egentligen väldigt ansvarslöst att bara ta ifrån medborgarskapet. Det vi borde göra istället är att erkänna Kurdistan, fixa ihop ett utlämningsavtal och sen överlämna alla återvändande jihadister till Peshmerga. Så kan de få bestämma vad som ska hända med jihadisterna.
Detta är det enda logiska, för tänk efter. Vilka är det som blir mest påverkade av Islamiska staten? Det är inte svenskarna. Det är människorna i Mellanöstern som blir mördade, våldtagna och torterade. Det är kurderna, jeziderna, assyrier, andra kristna, sekulära muslimer och så vidare. Det är absolut inte svenska politiker som bor i dyra, bekväma lägenheter i helvita områden. Så varför ska de få bestämma? Vilka är det som har stridit mest och hårdast mot Islamiska staten? Det är kurderna. De är både längst fram i stridslinjen och tillhör de mest utsatta folkgrupperna. Därför borde de få bestämma över jihadisterna. Inte svenska idioter som tror att allting kan botas med förståelse. Om nazisterna inte hade blivit stoppade med våld under andra världskriget så hade du pratat tyska just nu. Det jag vill komma fram till är att det finns hur mycket som helst man skulle kunna göra. Men regeringen pratar inte om det. De pratar om förståelse. Men Socialdemokraterna har redan försökt behandla kriminalitet med speciella förmåner. Bränn en bil, få ett jobb. Låter det bekant? Experimentet misslyckades. I reportaget från Dokument inifrån nämns det även hur ni försökte bota värstingar genom att bjuda dem på en lyxig resa till ett semesterparadis. Även det misslyckades. Såklart. Ni har inte direkt forskningsresultat på er sida här. Därför undrar jag vad fan ni tänkte när ni kom på idén om inkluderande insatser. Varför skulle någon byta ideologi bara för att de får ett jobb? Om man vill rehabilitera återvändande jihadister så borde man prata om insatser som påverkar deras värderingar, deras attityder. Att behandla någon med lyx är inte ett motargument. Det är inte perspektivgivande. Det är bara daltande. Vet du hur jihadister resonerar kring svensk välfärd? أنا في السوق. عند الكفار يعني. نعم. تأكل من أموالهم وتشرب من نحن ناكل من أموال الله ليس من أموالهم. يعني تأخذ من الحكومة أيضا تستفيد منها وكل شيء. أي نحن ناكل من أموال الله ليس أموالهم. Det är Guds pengar, inte svenskarnas. Det är Guds resurser, inte svenskarnas. Med andra ord så är jihadister som bortskämda rikemansbarn som hatar sina föräldrar för att de inte fick en ny iPhone i julklapp. Den mängden av bortskämdhet går inte att bota med ännu mer bortskämdhet. Det är ganska uppenbart att snällhet inte hindrar någon från att vara ett rövhål. Om man är ett rövhål så älskar man snälla människor för de slår inte tillbaka. Tror politikerna att de här ISIS-blattarna bara är sårade och behöver omtanke? Att de är kränkta? Att det skulle vara så simpelt? Jihadisterna tror att de gör något gott. Att de strider mot ondska för att etablera en utopi. Det handlar om värderingar. Inte socialbidrag och utanförskap. Så kallad salafi-jihadism är en inriktning inom islam som finns över hela världen och speciellt i muslimska länder. Inte bara i onda, islamofobiska, västerländska samhällen. Vill du veta något sjukt? Ifall man läser Stockholms stads dokument för hur man ska hantera de återvändande så finns det en del som heter riskanalys. Där nämns det inte ett jävla ord om hur det här daltandet skulle kunna slå fel och uppmuntra terrorism. Men däremot nämns det att man ska vara väldigt försiktig att inte stigmatisera muslimer. Religiösa begrepp måste hanteras varsamt så att de inte kopplas till våldsbejakande extremism. Så man ska alltså inte säga att det är en viss tolkning av islam som är problemet här. Ja, i och för sig, jag antar att nazisterna under andra världskriget inte utgick ifrån en skev tolkning av socialism när de bestämde sig för att utrota lägre stående raser. Det är inte nationalsocialismen som var boven i dramat, det var utanförskapet i det tyska samhället. Ni vet väl om att grundaren av Islamiska staten har en doktorsexamen i islamiska studier? Det är klart att de flesta muslimer inte stödjer terrorism, men det känns fruktansvärt konstigt att säga att militant islamism inte skulle ha något med islam att göra. Varför kan ni inte bara erkänna att det finns olika tolkningar och att vissa är sjukare än andra? Jag förstår inte hur fakta är stigmatiserande.
Personerna som skrev det där dokumentet om våldsbejakande extremism hade kunnat påpeka att en bidragande faktor till radikaliseringen av svenska muslimer är Saudiarabien, då de skickar hit predikanter för wahhabismen, den strängaste tolkningen av islam. Att man låter dessa predikanter stå och predika i svenska moskéer regelbundet skulle kunna vara en faktor i det hela, vilket flera har påpekat, inklusive den sekuläre muslimen Mohammed Omar. Men ingen i riksdagen lyssnar och de kommer nog inte göra det nu heller, för enligt deras egna dokument så ska man hantera religiösa begrepp varsamt så de inte kopplas till extremism. I övrigt vill jag säga till alla som röstade på Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet eller Fi: ni har officiellt gett upp rätten att klaga på dem som röstar på SD, för det de rödgrönrosa nu har gjort mot Sverige är så mycket värre än något SD skulle kunna göra. Att minska invandringen är inte ens i närheten av den totala katastrof som är resultatet av Socialdemokraternas styre. Att massmördande pedofilvåldtäktsmän blir belönade genom att slippa rättegång och istället få hjälp med bostad och arbete.